Hej. Nu har jag förlorat en vän. Jag vaknade nu vid 5:30. Så, bara för att jag blev arg över att besviken 2 dagar i rad, så den här personen skitarg och bråkar mig. Och det var inget illa så, jag blev bara ledsen liksom. Jag är fan inte ledsen över att liksom en person som lurar liksom 2 dagar i rad liksom. Och typ ignorerar svar på grejer man skriver. Inte så jävla kul. Eftersom att jag redan är dumpad och ignorerad sen innan liksom. Så det känns liksom såhär jävla pucko liksom lite. Så ja. Det är faktiskt inte så meningen överhuvudtaget så, men alltså. Jag känner mig jävligt piss off. Och nu är jag väldigt ledsen. Så ja, det var väl typ allt. Ursäkta mitt fula utseende. Jag har inga ögonbryn som ni ser. Ja, det här är i alla fall, tack för mig. Det var ledsna Rainbow Bear här, som är väldigt sårad och ledsen, men det är så det är. Man förlorar bra vänner. Jag förlorade en som var värd guld. Som bara, när de är ledsen så får jag bara. Och jag blir lite sur och personen blir fuck off på mig och blockar mig. Men ni ska slippa höra mig prata här och tycka synd om mig själv. Så godnatt då, typ. Jag var ledsen Rainbow Bear. Puss, hej.